Kom igen. Ja, den dog. Den dog. Och så sa jag inte att snorten är jag. Då får jag panik. De är ovanför oss, de är ovanför oss. Ja, vi måste ut. Jag vill inte berätta det för dig. Varför inte du? Men gubben, snälla, jag måste åka nu. Gör, gör. Vänta, innan du åker. Ja. Spring, bro. Spring, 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 spring. Nej! Fitta! Bro! Men Aina! Hoppa in, bro, hoppa in! You're in the water now. Guess who you got? Var för nära eller? Jag vet inte. Grejen är, de har ju skottsäkra masker så vi kommer behöva träffa dem 8 gånger nyllet. Jag skulle haft den där sword of shock. Oh my god! Håll mig, håll mig. Håll mig. Ja. Vänta. Oh my god. Nu? Nej! Vad fan händer? Du är beredd på att gå ut och hjälpa dem. Status kom. Träffatsagare. Va? Status kom. Hej! Jag behöver hjälpa dig fort som fan! Fort som fan! Vi kommer. Ja, men min fru ska få lösa valpar. Vad fan skiter din fru? Ja, men vad fan, jag måste vara fan. Ja, men vi kommer. Ja, det är bra, hej. Hej. Jävla brorsan. Vad fan? Åh, helvete. Är du okej, eller Björn? Försiktig nu för fan. Alltså. Nej. Oh! You will not survive. Okej. Emma föll ner från trappan. 3. Men vad fan vill att vi ska göra för någonting? Vi kommer väl för fan inte bara lämna dig, fattar du väl? Vi kommer inte lämna dig, det fattar du själv. Varför ska du prata med han själv? Vi kommer inte lämna dig, vi kommer inte bara låta dig gå iväg med vår kollega, fattar du väl? Danny, ta det lugnt här. Är du okej, Joel? Okej, Joel. Är du okej? Ja. Grejen är bara, kan du skjuta ett skott och tro att du kan hoppa över här sen? Jag kan hålla dig upp i vårt huvud. Boom! Wow! Helvete! Jag får fan inte röra sig här längre. Jag är trött på det här. Jag backar inte en fight, asså. Det är ett jävla hus! Aj! Nej, han skjuter andra upp. Bro, knulla.
Oh, jag träffar så mycket, han har väst. Fan, alltså ett skott han är nere, ett skott till han är nere. Oh, jag träffar, oh, jag tror han ryker här nu. Kommer de efter oss, här nu. Stanna till här så kör vi. Jag fick två. Fan, alltså jag hatar. Ställ dig på trottoarkanten. Ställ dig på ett fint led här nu. Jag vill vara med Flink istället. Upp på trottoarkanten för helvete. Men, upp på trottoarkanten med det kärringtrasa. Men. Fan, det är min fru, din idiot. Jaha. Vad fan gör du min fru? Hon är, har mitt barn där. Är du dum i huvudet? Men. På helvete. Vad fan är det här för bil? Uppsatt. Elvira, du får ta hand om honom. Han är allvarligt skadad. Jag ska se vad vi kan hjälpa dig med. På Colombia på den här jävla... Varför åker... Var, men var Joel med honom eller vad? Det vet vi inte. Han har väl inte åkt ensam. Kommer ju inte göra. Ska man bara skjuta vad så du vet. Stickar från nu. Abo. Måste tagga jag abo. Bakom dig tal. Fram, nu kör vi. Kör vi. Nu drar vi. Håll i den nu för helvete. Jag håller. Och det är spiknötter. Nej. Det är bara löpare. Någon av min fru inte säger hör oss. Hör du mig? Hallå. Aj, vad fan gör du, kärring? Är du dum i huvudet, eller? Aj, vad fan gör du, kärring? Vad gör du med Berit? Alltså... Bud med vapen och dragning. Iperna ser du. Ska vi se här. Och så. Jag upp iperna här. Ska vi se. Men där har du ryggen. Jag vill inte ha. Jag orkar inte. Elvira, kan ni sluta? Jag kommer. Jag nu. Får jag ställa mig upp? Jag slocknar ju här nu. Alltså vad fan. Där har du ryggen. Så. Okej, men nu. Trött på dig också, Jonas. Alla gånger du har.